regner det står liksom ett spön i backen. Sjung tralalala, sjung tralalala. Och myggorna biter som hundlor i nacken. Sjung tralalala, lalalalej. För vad gör väl det, ja vad gör väl det, ja vad gör väl det, att all solsken försvann. Ja vad gör väl det, ja vad gör väl det, när man är en glad lax. Mm.